kraft och så kan man gasa där ett tag. Det är stökiga förhållanden. Det är dags för guldlektionen i den sjätte avdelningen inom E75-spelet och det är också dagens dubbels första avdelning. Ni som vill spela DD så önskar vi lycka till. Det är ett klart för start. Vingar, de kommer ut svängen och har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet från The Mine utifrån. Vi har Antonio Tabak långt ut också. Erik Rollos som är snabb ut. Vi har utvändigt långt ut också Missil Hill. Vi har From The Mine som tar hand om ledningen där utvändigt nu. Nummer 4, Fredrik Kronen som dock galopperar. Första häst i andra spår blir då nummer 6, Missil Hill. I rygg på ledaren finns ett Chianti. Då kommer Missil Hill fram mot ledande nummer 5, From The Mine. Vi har haft vinledande galopper nummer 11 in till Boko samtidigt som Missil Hill tar över. Nu kommer upp till halvarvet av vi avverkat varvet på 10,4. Antonio Tabak drar tåget i andra spår, har i sin rygg Milligan Skog invändigt Chianti, drar vi Dream och K-diamanten, vi har Global Satisfaction, avslutar i nummer 8, Ural. Ja, men nu har de 900 meter kvar, favoriten 6, Missil Hill, Antonio Tabak här på utsidan, From The Mine, här är rygg på ledaren, Chianti, tredje paret invändigt, fjärde invändigt sitter i 12, diamanten, vi har Milligan Skog, perfekt placerar i andra paret utvändigt, har bakom sig Dream och K, där har vi Global Satisfaction, grupp i kön för nummer 8, Ural, finner dock benen, låter igen i traver, i ditt allsted, den kommer upp till varvning, Missil Hill varvar på 11,2. Inga rörelser i kön, vi har fortfarande Antonio Tabak utvändigt fast den låst där bakom här From The Mine. Tredje invändigt Chianti, vi har Milligan Skola i andra paret utvändigt, där finns Dream och K. Då kommer Global Satisfaction, en attack i tredje spår. Kvar sitter Dream och K, vi har då Milligan Skola i andra paret utvändigt som nu vins ut i tredje spår. Men där framme ser han frisk och kryd, nummer 6, Missil Hill. Ser ut att bjuda luckan till nummer 5, From The Mine som då håller i tätt där bakom. In mot upploppet kommer vi då med Lennartsson bakom nummer 6. Missil Hill, han har vunnit här med 8 Seisel, här mitt i bara kommer Milligan Skog, han har vunnit med 8 Seisel och Alvera Pelé, han gör återigen bakom Redéns 6, Missil Hill. Fartfest i den sjätte avdelningen där segern går till favoriten 6, Missil Hill. Och Per Lennartsson. Ja, fick ju den återvärda positionen, ledningen och vinner enkelt. Per Lennartsson sitter bara här och tittar att värsta motbud i Milligan Skog inte kommer för nära. Vinner med huvan kvar och lite krafter kvar. Mycket bra prestation. Även mycket bra prestation av Milligan Skog. Fick andra par ut och avslutar ruggigt bra här alltså va. Så här tycker jag Erik Adelsson hade en förbaskad otur med Verre Kronos. Som han provade ladda lite grann med idag och var så nära på att hålla upp ledningen. Och det är From The Mine som kommer förbi och då Erik ska gå ut i andra spår i första kurvan och överta. Och det klarar detta hästen, då, där av galoppen. Det var kul att sätta Verre Kronos i ledning faktiskt. Elin, vi kollar till starten och tar in dig i leken. Hur ser du på det här? Ja, From The Mine var ju jättekvick ut och är ju den hästen som tar hand om ledningen precis då före Verre Kronos som Erik Artisson verkligen laddade iväg med idag. De invändiga där har ju inte en chans att stå emot de här utvändiga hästarna. Verre Kronos jättebra iväg, men From The Mine är ju sylvass inledningsvis och tar ju sig precis förbi Erik Adielsson här. Och så blir det lite för mycket för Verre Kronos, så här är ju Erik före Missil Hill och kommer ju göra allt för att ta över, för han visste ju att Magnus ville släppa. Men tyvärr då så kom galoppen och det tackade ju Per Lennartsson för och Missil Hill kunde jogga fram till ledningen. Mycket vunnet där för hans del, sen såg han ju lysande ut Missil Hill idag. Han lekte ju hem det här. Hur mysigt är det för en sån som Per Lennartsson att få sitta upp bakom Missil Hill för första gången och det här loppet? Ja, Per Lennartsson är ju definitivt en av Sveriges bästa kuskar. Han har ju valt att inte bli catch driver utan han vill ha ett eget stall och träna. Och det har gjort att han har blivit begränsad i sina körmöjligheter. Nu på sista åren här, eller sista året har ju Robert Berg släppt upp honom på lite fina hästar. Så han är med lite hetluften igen här nu. Det är han väl värd Per Lennartsson, för det är en väldigt duktig kusk. Han har ruggigt mjuka fina händer. Jag tycker han påminner mig om Örjan och hanterar tömmarna på hästarna. Med hästarna.
lite grann vad tränaren till Missel Hill och säger efter segern här i gulddivisionen, Daniel Redén. Och det gör Daniel Redén också, njuter alltså kanske jag ska tillägga som du inte hör Daniel. Vad tyckte du om Missel Hill idag? Jag vet inte det jag såg här. Han såg pigg ut in i sista sväng och så vet man inte. Det enda jag vet är att ha Milligan skor i en rygg så den blir speed och han kan springa fort alltså. Så att impad av den här lilla hästen. Han blir bara bättre och bättre och ja, nej, det var bra. Han har verkat lite hingstig idag minst sagt. Han har sparkat och han har skrikit. Lite info efter värmningen för han var inte så fin som han var på Solvalla. Han tog lite töm och var sur så vi fick ändra lite på hans berggrimma. Han kan bli lite arg ibland men sen såg jag loppet att... Arg var det ord jag hade använt när jag lyssnade på honom idag också. Ja nej, men exakt så att han ser ut, han drog ingen duva så att det var nog bra. Och då är det vad jag förstår full laddning nu mot den här stora STL-finalen om 2 veckor för Missel Hills del. Ja, om han nu är det så här att det är ju djur och han måste ju ta det här loppet på bra sätt och vi måste ju kolla upp varför, om han var på något speciellt idag, om han inte, antingen var han bara kaxig eller så visar han att nej men det kanske inte var något som var 100-100. Så vi kollar upp, men är det bra då siktar vi på det. Stort grattis tränar nu. Fick höra Daniel Redén med som tränar alltså Missel Hill som styrde steg av Pärle.